Hej, ni har kommit till Mattias igen på Eniva Isolerproffs. En vanlig fråga vi brukar få det är hur tjockt ska jag isolera? Och det är verkligen från fall till fall. Är det nybyggnation eller är det tilläggsisolering av en befintlig fastighet till exempel? Men om vi börjar med nybyggnation så på en vanlig vind så brukar man lägga på ungefär 500 mm är det vanligaste i det fallet. När vi pratar tilläggsisolering så beror det helt och hållet på vad ligger där idag. Finns det någon isolering i huvud taget? Och hur tjock är den och vilken typ av isolering och hur gammal är den? Vad är det vi ska kompensera för att få ett bra klimatskal i det fallet? Vanligt på en tilläggsisolering brukar ligga ungefär mellan 200 till 400 mm brukar vara det vanligaste. Men att det är värt att göra, det är det definitivt att man går upp i tjocklek i det fallet när man får en möjlighet för att få ett sånt bra klimatskal som möjligt. Men viktigt vid en befintlig fastighet är att vi faktiskt får komma ut hos just dig för att se vilken fastighet du har och vad det är vi ska göra så att det blir ordentligt gjort från början.